För vilket värde på talet A har ekvationen, den som ekvationen som ni ser där, dubbelrot? Dubbelrot betyder att vi ska ha x sub 1 är lika med x sub 2. Okej, okay? Jag ska förklara sen hur får vi det. Just nu vi ska multiplicera in. Då har vi x upp till 2 och sen negativ 4x. Men sen har vi, där har vi ax och sen negativ 4a är lika med. Så har vi ax subtraherar med 2a. Okej? Okay? Och då samlar vi allihopa. Vi har ax där. Så tar vi och sen adderar vi med 2a. Så tar vi med ax, adderar med 2a. Så den här är 0, så har vi x upphöjt till 2, så tar vi 4x. Sen har vi negativ 2a, är lika med 0. Och då pk-formel, kan vi läsa det här med pk-formel. P är lika med negativ 4. Och sen q är negativ 2a. Så att x är lika med negativ, negativ 4 genom 2 plus minus roten ur negativ 4 genom 2, parentes upphöjt till 2, subtraherar vi med negativ 2a. Så har vi 4 genom 2 är 2 plus minus roten ur. Så har vi 2 upphöjt till 2 är det 4, adderar med 2a. Okay. Den som är viktigt nu är den här inuti här. Den här inuti här, där, ska vara 0. Så att vi har bara en root som heter dubbelroot då, i matematisk bemärkelse. Okay. Så har vi 4 plus 2a ska vara lika med 0. Om det är om det är större än 0, då har vi två rötter. Om vi har lika med 0 har vi en rot som heter dubbelrot. Och sen om det är mindre än 0 så har vi, som vi hade, en reella lösning. Eller vi har lösning som komplex. Komplexa tal. Okej? Det är de här tre. Men vi är intresserade bara för den första. Så 4a är 4 plus 2a. Är lika med 0. Så tar vi båda led med 4. Så får vi 2a. Är lika med negativ 4. Dividerar vi båda led med 2. Så a är lika med negativ. Så A måste vara negativ 2. Så att det blir dubbelrot.